25 hur många procent är 3 minuter av en timme? Okej, så har vi A där. 3 minuter, vad är det? Det är delen. Och 60 minuter, alltså en timme, är hela. Så har vi andelen. Är 3 av 60. Om vi kan förenkla det med 3 kanske. Så har vi 1 av 20. Och om vi förlänger den med 5, så får vi 5 av 100. Så får vi 5%. Vi tittar på B. 3 timmar av ett dygn, så har vi 3 timmar. Är delen. 24 timmar, ett dygn alltså, är hela. Så har vi andelen. 3 av 24, förkortar vi det med 3, så får vi 1/8. Det är lite svårt den här, men om jag kanske säger så att det är 12,5 då. Är hälften på 25 är, om jag har en fjärdedel där, det är, så förlänger jag med 25. Så får jag 25 av 100. Men jag har 1/8. Det betyder hälften av en fjärdedel. Så det måste vara 12,5. Så har jag att det är 12,5 av hundradel. Så får jag 12,5%. Vill ni inte göra det så gör ni så här. 1/8 där har vi slutat. Sen om ni dividerar det med 2, så får vi 0,5. Dividerar med 4. Så om jag ska förlänga den med 25 nu som jag har gjort här. Så får jag hundradel där nu. Och sen hälften av 25 är 12,5. Och det är ett annat sätt också att visa att det är 12,5%.